Black Diamond. Är det rätt årgång? Ja. Jag vet, jag tog fel årgång en gång när jag började öppna på de här. Så märkte jag efter typ ett par. Jag vet inte, jag tror inte han öppnade några paket i och för sig. Men efter en kort stund att vad fan. Det är ju fel spelare på lådan. Vi kan inte alltid ett bonuspack. Nej. Bonuspack. Det var tjockt bara. Ett tjockt bonuspack har jag aldrig fått. Den var fet. Först har vi Anaheim. Teemu Selänne. En triple diamond. Ja, det brukar inte vara decoys i bonuspacken. Även andra träffen går till Anaheim. Ryan Getzlaf. Ja, jag har öppnat en del sådana här i alla fall. Och då har det aldrig varit någon decoy. Smutt Devils. Martin Brodeur. Quad Diamond. Går alltså till New Jersey. LA Kings. Triple Diamond Rookie Gems på Tanner Pearson. Braden Holtby. Capitals. Double Diamond. PK Subban. Montreal Canadiens double jersey. Trevligt, trevligt. Baseback. Vancouver. Roberto Luongo. En double. Sedan har vi även Sedin. Dubbel. Sweet. En quad diamond rookie gems till Minnesota, Jonas Brodin. Jonas Brodin. Åh, Foppa! Colorado, triple diamond. Även nästa jerseykort är till Montreal. Alex Galchenyuk.
Det måste ju nästan vara rookie-året på honom. Osäker. Trevligt. Flyers. Eric Lindros. Flyers. Toronto, triple. Doug Gilmore. Också en bra rackare. Jonathan Huberdeau. Florida. Quad Diamond Rookie. Jag vill ha något med rolig färg. Typ grön. Näslund, Vancouver. Sedan har vi Chicago, Joakim Nordström. Baseback. Boo. Där kom något. Nice. Nummer till 50. En röd parallell på Phil Esposito. Nummer 35 av 50. Och en Rookie Gems på Austin Watson. Till Nashville. Sedan har vi Kastler, Vancouver. Jag tror vi har fått hela deras set nu. Eller base-setet i alla fall. Ska vi se vad det finns i den här rackaren då. Nej. Wild, Justin Fontaine. Rookie Premiers nummer till 999. Nice.